Så, Kinsamans, Justin Falk och ja, ännu en liten ny vlogg på kanalen här och jag vill bara säga tack för 2500 subscribers. Det är verkligen helt sjukt vad den verkligen växte så snabbt, min kanal då. Och jag vill bara tacka er jättemycket, alla er som prenumererar och supportar och allt sånt där. Och jag tänkte faktiskt ha en liten Q&A nu. Jag har inte alls ofta faktiskt, så jag tyckte att det är dags att ha en ny. För alla ni som kommit in och ställer en fråga liksom, om vad, typ, vad som helst. Ställ allt vad ni vill. Alltså, ni kan fråga också två frågor, men ni kan fråga hur många frågor ni vill, men jag kommer välja ut de viktigaste frågorna som jag tycker eller viktigaste, de roligaste och viktigaste, ni fattar. Och ställ vad ni vill, så kommer jag svara på dem. Och nästa, alltså jag kommer göra då när jag svarar på frågorna i nästa video, och jag vet inte när den kommer ut, men jag tror den kanske kommer ut på måndag eller tisdag, vi får se, men någonstans där i alla fall. Så ställ era frågor, så blir det en liten Q&A helt enkelt. Ursäkta, men precis ätit mat, så man är ju lite mätt. Men ja, ställ era frågor, så jag ska försöka svara på de flesta. Ännu en gång, tack så jättemycket för 2500 subs. Det var så länge sedan vi fick 2000, och vi har redan fått 5000 igen. Jag tror det bara var 2 månader sedan vi fick 2000. Så det är skit nice, verkligen. Mitt nästa mål är 3000, och då kommer en större specialare. Då kommer det bli mycket mer än bara typ en Q&A. Men jag kände att det var länge sedan jag hade en Q&A, så det kommer upp en snart. Ni får ställa frågor, så men ni får helt enkelt ta det bra. Det var nog det jag tänkte säga. Så ni får det bra, så hörs vi. Hej då.